Yo, what's up? Välkomna till avsnitt 5 av Nino och Julia Goes Camping, and that was cringe! That was cringe, and this is the stormiest episode ever. Vi befinner oss här i Falsterbo, det blåser jättemycket. Det här kommer bli det sjukaste avsnittet hittills, så stay tuned! Om ni ens hör vad vi säger, för vi blåser bara I Skåne! Ta det! Man ser Danmark här borta. Om man zoomar in riktigt långt ser man pölser där borta. Det ser Legoland också. Vilken konstig strand. Den är lång, men inte djup. Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. Nämen, har han diskat? Har han varit och diskat? Jajamän! För första gången. Jag hjälpte dig häromdagen. Hjälpte jag, men nu var du diska själv. Jajamän. Gick det bra? Det gick bra. Var det trevligt? Det var mycket trevligt. De hade varmvatten till och med. Att det liksom har blivit en grej. Så jag bara, wow, de har varmvatten. Ja, men det var ganska... lite terapi. Man stod där och hade en tydlig uppgift och det var skönt. Man städade efteråt, man såg det blev rent. Det kändes bra. Ja, bra jobbat. Tummen upp får du. Lite matkvar där. Ska vi dra vidare eller? Ja. Kom ut, skynda dig. Jag kommer. Han är så otroligt seg på den här resan. Det är helt sjukt. Kolla nu när han gör sin dyra grej också. Alltså varför inte bara hoppa ner när det ska gå fort? Varför inte använda funktionen när den finns? Ja, det blåser i Malmö. Har vi sagt det eller? Alltså det här jag hittade. Du gick på apoteket, jag gick in i min butik. Jag skulle bara köpa en liten ansiktsolja. Ja, jag ska bara köpa en liten skål med godis. Nej, ta fler av dem. De där är jättegoda. Ta dem. Jag inser att jag tog för liten burk. De där är också goda. Och de är goda. Missade dem. En sån. Kinder. Vilken vill du ha då? Du får välja en. Ja. Kan inte ni kommentera ner för vilka som är era favoritgodis? Det är faktiskt väldigt intressant. Ta den. Kanelbulle. Men ta den. Jag tog den. Ni är sjuka i huvudet! Hörde ni inte när vi gjorde en TikTok bakom er bil? Nej! Hallå allihopa, vi sitter utanför Emporia Malmö och vi såg Nino och Julias husbil. Vi tänker skrämma dem när de kommer gående. Vi sitter här i bilen, så häng med nu ska ni få se när vi skrämmer dem. Fan, har de stängt dörren? Hallå! Hörde ni inte när vi gjorde en TikTok bakom er bil? Nej! Det är det sjukaste. Jag har gjort en duett med er på TikTok. Jag stod bakom bilen och dansade ju. Jag trodde ni var där inne och handla. Så skulle jag gå här och filma Och så bara såg vi dörren öppen, så vad fan, vi sätter oss i bilen, nu ska vi skrämma dem när de kommer gående. Och sen bara tittar jag på backspegeln så ser jag du är här ute Julia, bara gör någonting. Så shit, de är i bilen ju. Tänkte nu jävlar, nu ska vi fan skrämma er. Alltså jag trodde jag Du skakar Nino. Alltså jag trodde att nu dör jag. Det här är det sista som händer. I Malmö. Nu kommer helikoptrarna här alltså. Jag sitter rätt länge och väntat. Vi trodde ju ni var där inne. Hon käkade sushi. Det var en timme sen. Fan länge de bara svettades i bilen. Så. Oh my god.
Hur mår du, baby? Jag mår bra, jag har ingen röst, men det... Varför har du ingen röst? Det var lite jordnötter i den här, tror jag. Alltså du måste vara noggrannare när du äter grejer. Ja, men nu Vi har gått igenom det här en gång jag vet, innan. och det var jättedumt för jag var så stressad. Jag bara slängde in den i munnen för jag har ätit alla de andra de här kan jag äta, men just den här. Fast nej, det stämmer inte för det finns andra också. Det finns en miljon nöt. Ja. Ja, men då står det jordnöt på. Jag var slarvig, men jag spottade ut det. Jag sprang och spottade ut det. Problemet var ju att jag spottade ut det, kom in och då kom de och skrämde oss. Och samtidigt kom min reaktion så nu har jag ingen röst kvar. Så jag bara, oh my god, de skrämmer mig. Men jag mår skit också, jag tror jag ska svimma. Jag vet inte om jag är stressad eller om jag har allergisk reaktion. Eller om jag är rädd. Det var allt på samma gång och det här med YouTube. Så jag har halsat den här medan vi pratar med dem. Ska du inte behöver inte ta EpiPen än, men jag vet inte, finns det något annat du kan ta? Betapred kan jag ta med, det är inte så illa, alltså jag behöver inte... Alltså här var det sist också, vi avvaktade faktiskt ganska länge innan vi ringde. Så du måste verkligen kommunicera med mig nu hur det utvecklas. Ja. Jag kanske kommer bespisa lite. Ingredienser: socker, olja, raps, lalala, jordnötter, mandel, kanel. Ja. Vad har du fått i dig jordnöt, då lär du ju ta dina grejer. Nej. Fast alltså jag spottar ut, jag tyckte... Fast du sa ju just att du har svalt också. Jag svalde lite, men det kanske är, vi avvaktar. Alltså jag mår ju bra. Nej, gör det några minuter till. Ja, nej, det jag skulle säga var att det är så sjukt att allt hände exakt samtidigt. Tänk att du kommer skitstressad för det hände någonting med ditt YouTube-klipp som var uppe så de var tvungna att ta ner. Du var skitstressad. Du ska passa en tid, du ska åka nu, folk väntar på dig. Du har haft en dålig start på dagen generellt. Telefonen ringer, 70 sms och någon du inte träffat på ett år bara kommer och skrämmer dig så man blir livrädd. Och samtidigt käkar du en jordnöt och du håller på att få en reaktion. Det är lite intensivt. Kan inte ni... Jag tror du ska chilla lite, baby. Ge en stödlike till mig. Nu börjar du kännas lite stabilare. Det var tveksamt. Ja, nej, men jag är okej. Jag är okej. Känner du skillnad efter betapreden? Jag känner skillnad i halsen, men inte i magen. Nej. Magen är... Jag känner mig febrig, du vet så här, ja, dålig liksom. Innan var det ju här. Nu är det mer bara... Ja, jag fattar. Jag vill typ gå och lägga mig liksom. Däremot är jag så himla varm. Ja, det är jäkligt varmt. Och i den här värmen vill man bara göra en sak. Bada. Och vi kom på det. Vilka har pool i sitt nya hus? Jo, familjen Arkombe. Och vart bor familjen Arkombe? I Malmö. Och vart är vi? Ja, I Malmö! Exakt. Och vi tänkte det att de gifte ju sig igår. Så de kanske inte ens är hemma. Nej, jag tror inte de är hemma. De kanske åker på sig honeymoon. Eller bröllopsresa. Våran plan är att smyga sig in och bada deras pool. Bara det att de har ingen aning. Räknas det som inbrott? Okej, vi ska verkligen göra det här alltså. Men diva. Här har vi Arkombehuset, hörni. Gå på gräsmattan. Okej. De kanske är hemma, då kanske du får smyga. Ser du någon? Jävlar. Är det folk här eller? Håller på och grillar. Det är ingen här. Inte. Det är tomt. Vi går runt. Det är så kul där. Jävlar. Om de blir arga, hör ni det? Det är någon här. Springer ut, hoppar i poolen och drar. Snabbt som fan. Ja. Okej, nu kör jag.
Jag tänkte först om mina barn. Vad fan är det som barn? Vi trodde inte att ni var hemma. Jag får göra mat. Ja, det är grillar. Ja, fan. Saken är så, jag hörde först plask. Vad fan var det för någonting? Så ser jag några jävla ben flyga upp i luften. Och sen ser man Julia. Nej men hörni, grattis och tack till doppet. Mycket, och tack så mycket för att ni kom förbi. Ja, nej men det är vi som ska tacka typ. Hur känns det att ni är gift då? Ja, jag måste säga, jag gifte mig igår. Grejen är att vi tänkte inte att ni skulle vara hemma. Så vi har köpt en liten grej. Ja, vi visste att vi skulle ha dåligt samvete efter det här. Okej. Så jag har köpt en liten grej. Jag tänkte vi hämtar den. Ja, okej. Be right back. Och sen hämta... Har ni er bil här också? Ja, den står här ute. Dansk choklad. Den danska choklad. Just married. Oh my god. In case you forgot. Ja. Tack så mycket. Ni är så fina. Nej, stort grattis till er. tack så mycket. Jag önskar er all lycka. Ja, tack så mycket. Fantastiskt. Familjen Persson. Ja. På alla sociala medier. Alltså, jag trodde du var seriös. Nej, När skämtet gått för långt eller blev det? Familjen Arkombe. Nu heter alla, jag var ju den enda i familjen Arkombe som hette Arkombe innan, men nu Jag heter inte Bella det. Nej. Bella eller Elise heter Persson också. Jaha. Ja. Så jag tror inte det är folk som vet om det, så Men nu vad vet ni det. heter Bella? Fun fact. Ska du också bada, Elise? Vet du vad vi gjorde? Vi badade i din pool. Var det okej? Ja, tack. Ska ni nu någonstans? Tylösand! Ja, jag älskar Tylösand. Vi med. Men jag kan säga att stränderna här är finare, men Tylösand är faktiskt... Håller med. Är det sant? Ja. Håller med. Ja men hörni, Tack för att ni kom. ha det så bra. Tack samma. Vi ses. Gör vi, sa vi. Hej hej. Jente gillar att shoppa, men vill inte åka utan åtminstone fråga henne. Sofia, Jennifer och jag åker buss till stan. Jag mår bättre nu. Vi röstar tillbaka. Tänkte bara prata om det som jag sa sist gång när detta hände för ett år sedan. Då pratade vi om att det här med allergi, att det är ganska läskigt och att det är ganska viktigt. Och det är många av er som är allergiska mot någonting, men det är viktigt att tänka på att folk är allergiska mot saker. Det kan vara egentligen vad som helst, men parfym, nötter, frukt, skaldjur, whatever. Och att man tänker på det när det är en sån som vinkar. När det är en sån grej att många är allergiska, så kanske jordnötter då kanske inte drar upp en Snickers på tunnelbanan, inte har för mycket parfym på sig, jada, ni vet. Och om ni har någon i era närhet som är allergiska, att ni vet vad ni ska göra om den skulle olyckligtvis få en allergisk chock. Det är faktiskt väldigt viktigt. Jag hatar att vara allergisk, det är jätteläskigt. Men nu var det bara en liten attack som jag kallar det. Men det är lika allvarligt det, men så tur gick det bra. Och jag hann ta mediciner, jag hann spotta ut och sådär. Och ni som sett videon förra året, när jag tror det är Julia... Vad heter den videon exakt? Julia hamnade på sjukhus, va? Jag tror det. Där filmar ju faktiskt en ganska allvarlig reaktion. Så jag är väldigt noga med vad jag äter. Jag kollar vanligtvis alltid. Det var en olycka, det var slarvigt av mig, skitdumt. Men det gick bra. Varje gång vi kommer fram till en ny camping så har Nino liksom sin grej han alltid gör. Show them. När här är nersatt, då betyder det att vi har anlänt. Vi är framme. Det är någon som Tor. Vi är inte jättelyckad med flipflop. Häng kvar. Hur går det? Ja, så där någonting då. Så. Nu är vi officiellt i Tylösand. Och du har aldrig varit i Tylösand innan? Nej. Okej hörni, jag är själv i husbilen. Julia är ute och utforskar. Men jag håller på att öppna takluckorna för att vädra lite här inne. Och så ser jag här när jag öppnar. Vad fasen är det här? Nu öppnar jag och riskerar mitt liv för er. Det där är ju typ det äckligaste djur jag någonsin har sett. Det är ju någon
avlång muterad supervariant av en spindel. Det känns som spindel och krigsmyra kombinerad. Och jag måste göra av med den där, för annars kommer han ta sig in här i natt och han kommer förgöra oss alla. Jag har tagit den här till mitt vapen. Eldorado, avfallspåse. Alltså faller han ner här nu i husbilen och försöker slå bort han, då lämnar vi husbilen här och drar, kan jag säga. Åh herregud. Jag kanske han sitter på baksidan. Det känns som att det där gick för enkelt. Så enkelt kan det inte vara. Han kommer inte in där. Om man kanske kan öppna dörren till och med. Vem kommer här då? Det är väl jag, Julia. Nej, vad har du med dig? Jag har med mig pizza, brojo. Nice! Vi kan ju inte leva på burkmat varje dag. Någon gång får vi faktiskt äta någonting gott också. Okej. Mysigt baby. Mysigt. Du har ju vandrat runt nu på campingen. Vad är first impression? Ganska lugnt. Området, själva campingområdet är ganska stort. Okej. Och så är det en liten bit ner till vattnet, men det verkar vara en ganska fin väg ner till vattnet. Ja, alltså här har jag faktiskt märkt att folk har varit väldigt trevliga. De har kommit fram och så här, frågat vad gör ni här? Vilka är ni liksom? Och ställt frågor. Och normalt så folk ger ju bara sneda blickar men kommer inte fram och frågar. Och jag tror att de tycker det är ganska drygt att vi kommer in med en stripad husbil. Det matchar inte riktigt in. Det sticker ut. Ja, men jag fattar. Det bryter väl lite svenska i den här jantelagen också. Vilka tror ni att ni är? Och jag tror att när vi rullar in sådär med en stripad husbil, tror jag vi möts av mycket fördomar. Det är sådana där youtubers, influencers. För det har jag har hört hur föräldrarna har pratat. Jag har verkligen hört hur föräldrarna har pratat. Men det jag tror att de tror att vi lever ett väldigt glassigt liv, att vi bara åker runt och gör roliga saker, äter gott, lyxar och tjänar pengar på det. Men det de inte vet om oss, vi är dansare. Behöver jag säga mer? Vi lever inget multimiljonärsliv, långt ifrån. Ja, jag tror att många har fördomar om det när de rullar in här. Och framförallt när jag hör hur deras barn pratar, de som kommer fram till oss, våra följare. När de säger att deras största dröm är att bli känd. Mitt hjärta går sönder. Det, är så här, det vill jag också när jag var liten, men inom någonting, typ jag vill bli fotbollsproffs eller dansproffs. Men nu är det bara, jag vill ha så många följare som möjligt och vara känd. Jag tycker det är så skevt att kidsen frågar så här: hur många följare har ni på YouTube? Va? Ja, det är den första frågan när vi rullar in. Det är så här, frågan borde istället vara: vad gör ni på YouTube? Ja, vad gör ni för typ av videos? Ja. Och jag sa ju det när vi hade intervju med Blekinge Läns Tidning. Och ni vill starta med YouTube och skapa innehåll och sånt, gör det då för att ni har ett intresse för det och för att ni tycker det är roligt. Gör det inte för the fame och för siffrorna, för då kommer det bara slå fel. Och jag kan lova er att ni kommer må skit utav det. Alltså tro mig, vi har haft miljontals visningar på TikTok. Vi mår inte bättre för det. Det är kul en stund, men sen glömmer du bort det nästa minut. Jag känner i allmänhet att många har fördomar om oss. Så här, kom in med den stripade bilen, en ganska så här kaxig bild på oss. Ja, det är det faktiskt. Alltså vi är två megatöntar som bara gillar att ha roligt med varandra. Vi dansar, vi tycker det är skoj med YouTube. Vi skämtar runt, vi prankar varandra, vi gillar att blanda in andra folk. Det är, så här, det är väldigt skämtsamt. Jag säger att vår kanal är så långt ifrån dryg som möjligt. Jag är ju så emotionell och någon är dryg mot mig, det blir jag ledsen. Alltså, vi är två idioter som gillar att ha kul och drömmer stort. Har stora drömmar och ger inte upp. Och tror på att godhet vinner i allting. Därför har vi ett ledord som där vi säger be you, be kind. För det är det vi står för. Ja. God morgon på er. Det är en ny vecka. Är det? Det är måndag. Det är måndag. Det är en ny vecka. Ja. När vi vaknar upp i Tylösand, startar morgonen med att gå och tvätta i tvättstugan för att jag är på mina sista kalsonger. Mina absolut sista. Same.
Jag var inne i repa nu och fyllde på korten för att tvätta. Och då fick man ta gratis Cola Zero. Kolla de här burkarna. Det var inget, hörni. Vi skiter i det där. Titta vad söt. Har du någonsin sett sånt? Alltså det där måste vara genetiskt hos dig. Det är helt sinnessjukt. Men vad söta. Vad händer om man börjar morgonen med att dricka Cola Zero? Det där. Fräter det i magen då? Kul att ni är här, hörni. God morgon. Så inte jag är ensam. Ja, så går det. Man tar upp påsen. Jag tänkte inte på att jag behöver någonting att bära allting i också. Jag såg dig långt där nere och tänkte, vad är det för någon fumme som kommer här? Nej. Jo, jag såg inte att det var du. Det är jag. Och så kaffekoppen där liksom. Jag tänkte det skulle bli en mysig runda liksom. Dricka lite kaffe och hämta lite tvätt. Hur mycket har du tappat på vägen då? Nu ligger mina trosor längs hela vägen eller? Jag hämtar tvätten, älskling. Ja, vad bra. Vad grymt. Jag lägger det här inne. Ja. Där skickar vi en dit. Sådär! Alltså jag tycker det är jobbigt varje gång jag skriver en autograf. Varför? Jag måste verkligen träna på att skriva autograf. Jag gjorde det en gång i tiden när vi körde Hey You. Men sen kom det en pandemi och sen har inte jag skrivit en autograf på 1,5 år. Så nu är jag back to zero. Men du får ju lite lätt panik när du ska skriva. Ja, 100%. Det värsta är när det ska skrivas till Leon från. Då är det så här, nej, inte skriva mer. Men varför får du panik över det? Jag är så dålig på att skriva. Det är bara ditt namn. Ja, det ser skit ut. Jag tycker synd om alla som får min autograf. Jag ber om ursäkt. Din är skitsnygg och min ser ut som skräp. Nej, jag måste hem och träna. Eller ska man säga så här? Alla får ju en personlig autograf. Det är ingen som är en andras lik. Coolt hörni. Nu är vi ute och åker i jänkebil, hörni. Okej, så nu är vi äntligen nere på stranden igen och den här gången är vi klädda för bad. Och inte bara det, utan den här delen av videon är i betalt samarbete med Wish. Så vi har en massa strandprylar som vi ska testa. Om Julia lyckas blåsa upp den här. Vi har de här, har vi den här filten som all sand åker igenom. Den har ni sett innan. Vi har lite andra leksaker också som ni kommer få se. In på Wish och om det blir lite såna här roliga pilar som ingen annan har, då vet ni vart ni ska gå. Och alla produkter som ni ser här som är från Wish, vi länkar dem i beskrivningen så att ni också kan hitta dem. De har riktigt oväntade prylar på Wish. Ja, alltså allt. Jag älskar det. Alltså allt ifrån bilratt, surfbräda, vakttorn. Ja, precis. Grillen vi hade häromdagen var också från Wish. Minifläktarna som är räddningen på den här resan är från Wish. Alltså räddningen. Många av er har frågat om dem. Jag har fått tag på dem och det är från Wish och de är svinbra och kommer i massa olika färger. Och ikväll ska jag göra en grej också, men det vet inte Julia om än, så det får ni se sen. Ja, lyckas blåsa upp dem till slut. Jag blåste upp alla. Och jag har här också. Är det här det sjukaste vi har gjort, eller? Nej, vi har gjort så mycket sjuka saker. Det här är kul, vadå? Ja, men vi står här med ett stativ i vattnet. Det är som att vi ska göra en testa-video ute i vattnet. Släppa. Och det är handtag på den. Ja! Sätt dig. Utmanar är redo? Ja. Gladiatorn är redo? Så när är du gladiator då? Backa! Don't you see my muscles? 3, 2, 1. 3, 2. Det här är ett minikubb och när jag säger mini, tänk att alla delar, alla de där redan får plats i den här lilla, så fattar ni hur litet det är eller? Ja, det fick till och med plats en liten påse i den också. Okay. Jävlar! Åh herregud, vad litet jag dör!
Alltså pinnen är ju liksom... Kom igen då. Oj! Jäklar vad nära. Ja, Julia fick ner sin första. Men såklart är inte det på film så att jag claimar fusk. Okej, det här spelet har väl alla spelat någon gång, eller? Ja, men det tror jag. Alltså hela min uppväxt är ju det här. Vet, man kastar emellan. Det här är ju skitkul. Är du med då? Ja. Exakt det där menar jag. Alltså det här är en grej med Nino. Han ställer in i kylskåpet hemma och det är typ så här lite kvar. Man bara, men vad ska jag göra med det då? Jag vill inte ha mer. Jag kommer inte äta upp det. Nej, men det värsta är också att du slänger dem ibland också. Så när det står en som du ska slänga, då är man bara, den är ju inte tom. Nej, inte slänga grejer. Då får jag skit för det också. Ja, men du får ju så här, när man häller upp då känner man ju mycket kvar. Okej, antingen tar man hälften av det man tänkte ha eller så tar man allting. Det är inte bara, men jag sparar så här lite. Jag är snart klar, jag har inte ens börjat. Nu ska du sitta och kolla som du brukar det. Ja. Så där gör du alltid. Vadå? Direkt efter vi har haft ett argument, då klagar du på att jag varit seg eller inte ätit tillräckligt snabbt. Ja, förlåt att jag inte gjorde det samtidigt som vi argumenterade. Ja. Jag är inte färdig än. Men Nej, jag har inte ens haft en chans. Nino ställer alltid fram mat så här. Och så gör han så här. Och så går en halvtimme. Så han bara, mat! Som att han har glömt. Och då är vi ändå redan klara. Så jag äter alltid själv. Hörrni, vi måste ju diskutera utomhusbion som vi kollade på igår. Utomhusbion som ni såg, alltså lilla projektorn och duken som vi klistrar upp på husbilen är ifrån Wish nämligen. Och lamporna också som låg på filten är också från Wish. Den här leksaken som vi fastnade för i slutet är också från Wish. Ja, det blev väldigt mysigt med utomhusbion måste jag säga. Det blir som en liten dejt. Det är ju ett perfekt tillfälle att ha en sån utomhusbil man bara kan slänga upp om man har en husbil eller om man bara typ, vet jag, bakar i trädgården. Det är jättemysigt. Det var till och med grannar som kom förbi bara, vad är det ni gör? Jag såg där bortifrån, jag måste bara kolla, vad är det ni gör för någonting? Men hörni, hoppas ni har gillat den här videon och om ni gjorde det, släng jättegärna en tumme upp och prenumerera på kanalen så ni inte missar nästkommande videos. Ja, för de vill ni inte missa. Nej, det vill ni verkligen inte. Just saying. Glöm inte att följa oss på Insta och på Snap om ni vill följa med lite mer i realtid vad som händer. Där uppdaterar vi väldigt mycket på stories. Och alla prylar vi använder med Wish igår länkar vi också ner, ni hittar dem superenkelt. Hoppas ni testar dem. Så får ni ha det så bra så länge så ses vi i nästa avsnitt. Och Be you, be kind. vi avslutar videon nu, det börjar spåra ur. Vi ses i nästa video. Ha det!